Ett samtal om ett problem. God dag. Mitt internet fungerar inte sedan i morse. God dag, det är Alex från kundtjänst. Jag har inget internet och kan inte arbeta. Det beklagar jag hjälper dig gärna. Problemet kom helt plötsligt. Är internet helt borta? Ja, jag har ingen anslutning alls. Använder du wifi eller kabel? Jag använder wifi. Fungerar det inte heller med kabel? Nej, jag har redan testat. Tack för informationen. Jag blir lite nervös nu. Det förstår jag. Jag jobbar hemifrån idag. När exakt försvann internet? Sedan tidigt i morse. Fanns det problem igår kväll? Nej, allt fungerade normalt. Har du startat om routern? Ja, flera gånger. Väntade du en stund då? Ja, jag väntade lugnt. Lyser någon lampa rött? Ja, en blinkar rött. Det är viktigt att veta. Betyder det ett avbrott? Ja, ofta tyder det på avbrott. Är felet hos mig? Jag kollar din anslutning nu. Okej, jag väntar. Tack för ditt tålamod. Inga problem. Jag ser ett avbrott på din gata. Så drabbar det flera personer? Ja, inte bara du. Det lugnar mig lite. Vår teknik jobbar redan med det. Kan du säga hur länge det tar? Troligen fram till kvällen. Det är ganska länge. Ja, det förstår jag. Kan jag göra något? Tyvärr inte mycket. Ska jag stänga av routern? Nej, låt den vara på. Får jag info senare? Ja, via meddelande. Bra, då vet jag. Har du fler frågor? Nej, det var allt. Då ber jag om ursäkt för besväret. Tack för hjälpen. Gärna. Hej då! Hej då. Ett samtal om en reklamation! Hej! Jag har ett problem med min beställning. Hej, det är Alex från kundservice. Jag har beställt kläder hos er. Okej, vad har hänt? Paketet kom idag. Är något fel? Ja, tyvärr flera saker. Det var tråkigt att höra. Berätta allt för mig, tack. Jag beställde en blå jacka. Okej. Och vilken färg fick du? Jackan är grå. Det är förstås fel. Ja, jag ville verkligen ha blå. Det förstår jag. Fanns det fler plagg? Ja, en t-shirt och ett par byxor. Var de rätt? T-shirten är okej. Det är bra. Och byxorna? Byxorna är för ljusa. Vilken färg ville du? Svart, riktigt mörk. Jag förstår. Så byxorna är också fel. Precis. Var det något mer som inte passade? Ja, paketet kom väldigt sent. Hur många dagar väntade du? Nästan en vecka. Det beklagar jag. Vanligtvis går det snabbare. Ja, därför blev jag överraskad. Fanns det fler problem med leveransen? Kläderna var ju också mycket skrynkliga. Var förpackningen skadad? Nej, men den var väldigt tunn. Tack för informationen. Det är viktigt för oss. Vad kan jag göra nu? Du kan skicka tillbaka alla felaktiga plagg. Så jackan och byxorna? Ja, exakt. Får jag då nya kläder? Ja, vi skickar nya varor. I rätt färger? Ja, självklart. Måste jag betala för det? Nej, returfrakten är gratis. Det är bra. Får jag en returetikett? Ja, vi skickar den via e-post. Ska jag skicka tillbaka alltihop? Ja, alla felaktiga plagg tack. Ska jag behålla t-shirten? Ja, den kan du behålla. Hur lång tid tar den nya leveransen? Ungefär 3 till 4 dagar. Bra, det är okej. Då väntar jag gärna. Vill du ändra storleken? Nej, storleken passar bra. Då ändrar jag bara färgerna. Perfekt. Jag lägger in det i systemet nu. Tack. Du får snart ett bekräftelsemail. Mycket bra. Där hittar du också returetiketten. Toppen. Tack. Har du fler frågor om beställningen? Nej, nu är allt klart. Då blir jag glad. Tack, det hjälper mig mycket. Ingen fara. Jag önskar dig också en fin dag. Tack så mycket. Hej då! Hej då! Ett samtal med mekanikern. Hej! Min bil startar inte. Hej, det här är Alex från kundservice. Jag står precis utanför min lägenhet. Förstår, det är så klart irriterande.
Ja, jag måste snart köra iväg. Det är oturligt. Händer inget alls när du startar? Nej, motorn går inte igång. Vrids nyckeln som vanligt? Ja, men inget händer. Hör du något ljud? Ja, jag hör ett svagt klick. Kommer ljudet flera gånger efter varandra? Ja, varje gång jag startar. Lyser lamporna i bilen? Ja, ljuset tänds. Även instrumentbrädan? Ja, den lyser också. Då kan batteriet vara svagt. Det kan stämma. Är det väldigt kallt ute? Ja, det är ganska kallt idag. Kylan kan försvaga batteriet. Det visste jag inte. Använde du bilen igår? Ja, igår kväll. Fanns det problem då? Nej, allt var normalt då. Kanske lämnade du ljuset på? Ja, det kan ha hänt. Det händer många. Då är jag inte ensam. Nej, absolut inte. Vad kan jag göra nu? Har du startkablar? Nej, tyvärr inte. Finns det någon granne med bil? Ja, en granne är här. Kan du be honom om hjälp? Ja, jag kan fråga. Mycket bra. Och om det inte fungerar, Då kan vi skicka hjälp. hur går det till? En tekniker kommer till dig. Med en bil? Ja, med ett servicefordon. Vad gör han exakt? Han ger bilen starthjälp. Kontrollerar han också batteriet? Ja, han tittar snabbt på allt. Hur lång tid tar det? Oftast cirka 20 till 30 minuter. Måste jag betala något? Det beror på ditt avtal. Kan du kontrollera det? Ja, jag kollar snabbt. Tack. Ett ögonblick, tack. Ingen fara. Jag har granskat ditt avtal. Och? Hjälpen ingår i avtalet. Det är bra. Du betalar inget extra. Det gör mig lugn. Ska jag skicka hjälp? Ja, tack. Är du säker just nu? Ja, jag står lugnt vid huset. Står du inte på gatan? Nej, jag står på en parkering. Utmärkt. Stanna gärna vid bilen. Ja, det gör jag. Har du mobilen med dig? Ja, det har jag. Då kan teknikern ringa dig. Perfekt. Hjälpen är nu på väg. Tack för stödet. Gärna. Då väntar jag här. Ja, var nåbar, tack. Det ska jag. Lycka till. Tack. Adjö. Adjö! Ett samtal om en betalning. God dag! Jag har en fråga om en betalning. God dag. Det här är Alex från kundservice. Jag ser en debitering och är osäker. Inga problem, jag hjälper dig gärna. Jag fick ett meddelande från min bank igår. Gäller det en faktura? Ja, en obetald faktura. Kan du säga vilket datum fakturan har? Den är från början av månaden. Har du redan betalat fakturan? Jag trodde det, men jag är inte säker. Vi tittar på det tillsammans. Tack. Jag kollar det snabbt åt dig. Okej, Ett ögonblick, tack! ingen fara. Jag ser en betalning från förra veckan. Så jag har betalat? Ja, betalningen har kommit in. Skönt att höra. Beloppet är fullt överfört. Varför fick jag då meddelandet? Ibland kommer informationen lite senare. Det visste jag inte. Det händer ofta. Bra att veta. Fakturan är nu reglerad. Det lugnar mig mycket. Vill du att jag förklarar kort? Ja, gärna. Banken meddelar ibland obetalda fakturor automatiskt. Även om de redan är betalda? Ja, när betalningen fortfarande behandlas. Jag förstår. Har du några andra öppna belopp? Inte vad jag vet. Jag kollar det också snabbt. Okej. Ett litet ögonblick. Ja, Nej, allt är i ordning. mycket bra. Det finns inga fler obetalda fakturor. Det gläder mig. Betalar du hos oss med autogiro? Ja, det är enklare för mig. Vill du behålla det så? Ja, tack. Då förblir allt som det är. Får jag en bekräftelse? Ja, vi skickar ett mejl till dig. När får jag mejlet? Inom några minuter. Toppen. Kolla också din skräppost, tack. Bra idé. Har du fler frågor om betalningen? Nej, nu är allt klart. Då blir jag glad. Tack för förklaringen. Varsågod. Tack för din tid. Inga problem. Hej då! Hej då och ha en bra dag.
Ett samtal om en tid. God dag, jag vill boka en tid. God dag, det är Alex från kundservice. Det gäller en tid nästa vecka. Gärna, vad behöver du tiden för? För en rådgivning. Okej. Gäller det ett befintligt ärende eller en ny fråga? Det är en ny fråga. Inga problem. Jag har mer tid på morgonen. Bra att veta. Passar måndag eller tisdag det bäst? Tisdag vore bra. Okej. Förmiddag eller eftermiddag? Helst på förmiddagen. Klockan 9 eller klockan 10? 10 passar mig bättre. Bra, då skriver jag in 10. Tack. Tisdag klockan 10, stämmer det? Ja, precis. Hur länge varar mötet? Ungefär 30 minuter. Det är perfekt. Då har jag tid efteråt. Mycket bra. Kommer du ensam eller med någon? Jag kommer ensam. Okej. Har du redan ett kundnummer hos oss? Ja, jag har ett nummer. Kan du säga det? Ja, ett ögonblick. Inga problem. Jag letar efter det. Ta din tid. Här är numret. Tack, jag har hittat dig. Toppen. Jag ser dina uppgifter i systemet. Bra. Tiden är nu sparad. Får jag en bekräftelse? Ja, via mail. Redan idag? Ja, inom några minuter. Jättebra. Kolla gärna din skräppost också. Ja, det gör jag. Vill du ha mötet online eller på plats? På plats, tack. Okej. Känner du till vår adress? Ja, jag har varit där förut. Vet du vilket rum mötet är i? Nej, inte än. Det står i bekräftelsemejlet. Perfekt. Kom gärna några minuter tidigare. Ja, det gör jag. Behöver du något mer? Nej, det var allt. Då ses vi på tisdag klockan 10. Tack för din hjälp. Så gärna. Hej då! Hej då, vi ses på tisdag. Ett samtal om en adressändring. God dag, jag vill ändra min adress. God dag, det är Alex från kundservice. Jag har nyligen flyttat. Okej, jag hjälper dig gärna. Min gamla adress stämmer inte längre. Det förstår jag. Sen, när bor du på nya adressen? Sedan förra veckan. Har du flyttat helt eller bara tillfälligt? Nej, det är min nya lägenhet. Okej. Har du redan fått post från oss? Nej, inte än! Då är det bra att du ringer. Ja, det tyckte jag också. Då kan vi undvika problem. Precis. Vänligen ge mig ditt kundnummer. Ja, ett ögonblick. Inga problem. Jag letar fram det snabbt. Ta den tid du behöver. Här är numret. Tack, jag har öppnat ditt konto. Toppen. Då ändrar vi nu adressen. Ja, tack. Vad heter din nya gata? Gatan heter Lindvägen. Tack så mycket. Och husnumret? Nummer 12. Finns det ett tillägg, till exempel en lägenhet? Nej, bara 12. I vilken stad bor du nu? I Uppsala. Och postnumret? Är det 5-siffriga numret? Ja, precis. Kan du ge mig det? Ja, det är 75320. Tack, jag skriver in det. Tack själv. Ska fakturaadressen också ändras? Ja, tack. Vill du få post med brev eller e-post? Helst med e-post. Då använder vi mejladressen vi har. Ja, den är fortfarande aktuell. Mycket bra. Vill du inte längre få brev? Precis, bara digitalt. Okej, då ändrar jag det. Jättebra. Den nya adressen är nu sparad. Från när gäller den? Från och med nu. Det är perfekt. Får jag en bekräftelse? Ja, via e-post om några minuter. Super. Då vet jag. Vill du ändra något mer? Nej, det var allt. Då är allt klart. Tack för hjälpen. Gärna, jag önskar dig en bra dag. Tack detsamma. Hej då! Hej då!